Emeliusson igen. Ja, en bra boll till Andreas Andersson som kommer fram. Jajamensan. Andreas Andersson gör 1-1. Ja, där är han ruggigt farlig när han hamnar i en mot en situation med Magnus Samuelsson, och vilken vändning han gör. Han är mycket stark med bollen av Andreas. Fin löpning först och bra bollmottagning och vändning.